Jag har gjort en inspelning i Zoom som inte fungerar. Jag kan inte spela upp filmen. Det verkar inte heller som att Zoom har konverterat filmen korrekt. Det här med att konvertera är någonting som Zoom behöver göra varje gång man avslutar ett möte där man haft en inspelning. Men ibland kan det vara något annat som har hänt, till exempel att batteriet har tagit slut i datorn och Zoom har avslutats på ett sätt som gjort att den inte har konverterat. I Zoom-appen kan jag gå in under möten och fliken inspelad för att se vilka inspelningar som är gjorda just på min dator. Och inspelningarna är döpta efter vilket rum, namnet på det rummet så där inspelningen gjordes. Och också datum och tid för det för att kunna hitta dem. När det finns en inspelning som inte är konverterad så finns också den här knappen där du själv kan klicka på konvertera. Och då ska Zoom konvertera dina inspelningar till en film. Men ibland så funkar inte det heller. Då kan du klicka på öppna för att visa filerna i den mapp där de ligger. För varje inspelning som görs så skapas två filer och de heter Double Click to Convert. Och om det inte går att klicka på den knappen så kan du prova att dubbelklicka på vilken som helst av de här filerna för att få den att kicka igång och konvertera till film. Men ibland funkar inte det heller. Då får man göra följande. Då går jag till Hitta till C-disken. Och sen söker jag upp följande fil som heter ztscoder.exe. Det är en liten app som Zoom använder när den konverterar filer. Och när jag hittat den här filen så tar jag och drar den med höger musknapp och släpper den på mitt skrivbord som råkar vara svart här. Och sen klickar jag på skapa genväg här. Om jag vill så kan jag också byta namn på den här filen. För i och med att den ger mig så spelar det ingen roll vad den heter. Om jag sen tar och öppnar den här mappen igen så att jag får fram mina filer. Så kan jag göra så att jag drar en av dessa filer och släpper på fixa filmen. Och då får jag fram att Zoom blir lite tveksam. Är du säker på att du vill konvertera de här? För att den förstår inte riktigt vad det är för filer. Men om du vet att det är de filerna som gäller så klickar du på konvertera ändå. Och då konverterar den till en vanlig film som går att titta på. Och det du ska titta efter sen det är den filen som heter någonting med MP4 på slutet. Den innehåller själva inspelningen i både bild och ljud. Sen lägger också Zoom själv till en inspelning som enbart består av själva ljudet. Och om inte ens detta funkar, då kan det vara så att din fil är korrupt, att det är någonting fel på den, så att det inte går att få fram filmfilen. Men vi får hoppas att det inte är så för din skull.